Hej då, Henrik. Bjuds hämta här nere nu. Jag ska upprätta en anmälan. Din present är där nere, vänta på det. Ja, men jag går ner snart. Den smälter. Va? Smälter. Ja, men alltså Kenneth, det är hela... Vad är det nu då? Jag älskar det, kom nu. Lita på mig, lita på mig. Jag har inget fornu. Här. Hör, kom så tittar vi på Bjukas present som Kenneth har köpt. Present? Ja, ja. Bjuka är min bästa kompis. Och ni bråkar om ett jävla cigarettpaket. Fan är sosse. Här Bjuka, där nere har du din present. Bjuka Parkvall. Ja, hej Bjuka. Jag gillar inte din attityd och mot Lisa. Vem fan är du? Jag heter Emilio. Vem fan är du? Och dra åt helvete, Emilio. Detta Bjuka. Skjutsa mig där bak. Det där är ett Mission Impossible-uppdrag. En jävla tuk-tuk. Eller är bilen bakom? Ja, eller är det tuk-tuk? Nej, men den här kan ju inte åka runt i. Fan är den här? Nej, ah, helvete. Jag får inte plats här. Ja, det här går inte. Det är så lite trångt. Det är väldigt ont i nacken efter det här. Jag sitter inget bra, Kenneth. Finns det plats eller? Nej, jag sitter inget jävlar bra. Det. Jag sitter inget bra här. Men ta en trip här nu. Och för fan, det här blir ju alla tiders. Kör du, Jocke. Oh! Jag fastnar. Herregud, Jocke. Jag tror inte hjulan riktigt. Nej, det är full gas. Gasa då? Ja, vi får ta sensor. Tuffa på här! Ja, det där är inte så klyftigt alltså. Nej, det går inte. Backa lite mer då, ta en mer fart. Ända in, ända in. Kom igen! Titta! Åh, oh, oh, sådär bra. Nu jävlar kom vi upp. Fan vad bra. Nej, jag tror inte att... Nej, jag sitter inget bra den här alltså. Tänk hur väck du handlar med den här. Men den klarar ju inte kurvaturen. Men åk ut på en sväng här nu då. Man sitter rätt så bekvämt där bak. Ja, wow, precis. Skulle jag bättre än hur jag skulle prestera bättre i en biljack än min samma senare. Ja, ja. Åh gud, jag mår ingen bra alltså. Ja, det är inget fan. Jag mår illa. Det är bra som helst nu. Ja. Nu är det en sån här jävla backe igen. Sträck lite grann på den Bjuka, för fan. Ja, men jag försöker, men det går inte. Oj då. Shit alltså. Okej. Okay. Jävlar, det där var ingen bra. Det här är mycket fint. Okay. Jag mår ingen bra, ont i magen. Vi kör tillbaka. Ja, det gör vi nu. Jävlar, aj. Jag stödjer mig på höger ben. Ja, det är jättebra.
har lämnat tillbaka rullstolen bara. Ja. Nu vänta, jag ska bara prova att gå. Så, perfekt. Tycker du? Ja, men du, du ser riktigt stiligt ut. Ja. Perfekt ju. Ja. Ska vi se? Ja. Björk, jag ska åka tuk-tuk. Det gick inte bra. Tackar.